Du kan bli nästan precis vad du vill, vad du än känner för. Jag heter Martin Andersson, jag är 16 år gammal. Jag går och provmeister fordon. Vi börjar med samling på morgonen. Får reda på vad vi ska göra under dagen. Sen så går vi ut för uppgifter, håller oftast mecka, teori. Ibland så får vi hitta på vad vi själv vill. Man lär sig mycket och man blir alltid uppstöttad när man behöver hjälp. Och vi trivs allihopa väldigt bra. Du kan bli nästan precis vad du vill, vad du än känner för. Alla blir utbildade till mekaniker. Sen så får du välja om du blir lackerare eller om du vill bli bilförsäljare eller vad du vill. Och vi har jobbgaranti på 6 månader efter vi har slutat.